25 och 20, beräkna med din räknare f'4 med olika funktioner då. Förlåt. Då har vi här. Ska jag bara ta bort den. Så. Vi ser den. 3x upphöjt till 4. Upphöjt till 4. Så. Och sen. Subtraherar med 350x. Så. Adderar med 129. Och sen kammatecken 4. Oj, vad har hänt? Ah, det var 2. Okej, nu 418. Ska vi se facit 25 och 20. 418, okej. Det nästa. Ah, det kan man, den där bara som vi ska ta bort. Jag skulle säga där x dividerat med, jag skulle ha parentes där, x upphöjt till 2, addera med 1. Så, negativ 0,051, 52, större där. Det var bra. Okej, nästa. Lite igen. Så det är 6,5, multiplicera med 10 upphöjt till, oj, vad blir det? 0,12386x. Så fick vi 6, oj, 0,123, ja, varför? 6,5 multiplicerar med 10 upphöjt till 0, och den säger att det är i äran är 0,13 och jag fick 6,5. Ja, jag ser inte att jag har gjort fel, men ska vi kolla. Så om vi har f av x är lika med 6,5 är det ju. Multiplicerar med 10 upphöjt till 0,00086. Det är 3 nollor. X. Om jag deriverar den så får jag f'x är lika med 6,5. Multiplicera med ln av a. Så har vi 0,0. Nej. Ln av a. Ln av 10. Jag menar k först, förlåt. Det ska vara k. 0,00086. Multiplicera med ln av 10. Multiplicera med. Jag skriver här så att ni ser. Vi ser när vi räknar. 10 upphöjt till 0,00086. Multiplicera med 4. Om vi tänker på 4 nu då. Om vi tänker på 4 här nu. Jag har använt deriveringsregeln nu. Okej. Om vi tar fram min räknare där. Kanske jag kan göra mindre till och med. Så att ni, vi ser. Okej. Så. Ska jag ta fram den. 6,5. Multiplicerar med 0,00086. Multiplicerar med ln av 10. Multiplicerar med 10 upphöjt till. Nej. Ln av a. Vi fortsätter. Jag trodde att jag har, det var det jag som hade fel. Okej. 10 upphöjt till. Jag trodde jag har glömt hur. Deriveringsregel. 10 upphöjt till 0,00086. Jag skulle skriva det i parentes så. Så det ser. 86. Multiplicera med 4. Ska vi se. Och jo, vad är problemet min då? Det är 0,013. Det gick bra med den här. Men jag ser inget fel på vad jag gjorde shift igen då. Katalog. Så, vi gör om. Så har vi 6,5 multiplicerad med
10 upphöjt till 0,00086 x, kammatecken 4. Och det kommer fram, och det var jättekonstigt den här. Wow. Ska man kanske göra den i parentes? Därför att nu är jag väldigt... Nu hänger jag med. Okej, det var den så felet som jag gjorde. Man måste skriva den i parentes. Mm. En lärdom för mig och för oss allihopa kanske. Att man, om du har två faktorer i exponenten, så det är lika bra att skriva dem, gruppera dem i en parentes. Ja, det gick till sist.